Ute och spelat i 2 månader varje helg. Och det stora snacket i våran vän har varit Johannas väska. Som är någon, det är någon sån här, vi tror att det är någon jävligt dyr designgrej från Paris typ. Det kan vara. Men saken är att hon har typ hittat den på en bakgata i Brooklyn någonstans för några år sedan. Så att, ja, om man hittar en dyr väska i en gränd för 20 spänn så kanske det inte är liksom den där. Det kan vara en piratkopia. Och det är liksom en del av klassamhället. Att när det blir flotta grejer så såklart kommer det en piratmarknad som styr upp det hela lite. Så att man liksom utjämnar hela lite grann. Så jag skulle säga att den här låten är ungefär som en Rolex-klocka för 20 spänn. Den heter Underhåll oss. Pongo, give me a dance, I'm a pongo.